Fler och fler i Jönköpings län blir sjuka i covid-19. Och för att bromsa smittan så måste vi alla ändra vårt beteende. Folkhälsomyndigheten har tillsammans med Region Jönköpings län beslutat om skärpta lokala råd för Jönköpings län. De nya råden gäller från 3 november. Det innebär att du bör undvika nära kontakt med andra än de du bor tillsammans med. Undvik fester, middagar och andra tillställningar. Undvik även all skönhetsvård. Nödvändiga besök till vård, tandvård eller hälsokontroller som till exempel mammografi eller cellprov ska du fortfarande göra. Undvik inomhusmiljöer där människor samlas. Undvik butiker, köpcentrum, museer, bibliotek, gym och badhus. Däremot kan du göra nödvändiga inköp som mat och mediciner. Undvik evenemang där många människor samlas, till exempel möten, konserter, föreställningar, idrottsträningar, tävlingar och matcher. Idrottsträningar för barn och unga födda 2005 eller senare får däremot fortfarande genomföras. Om du har en verksamhet så bör du underlätta för alla att följa de nya råden. Minimera antalet besökare vid samma tidpunkt, anpassa öppettider, erbjud digitala lösningar om det går. Är du arbetsgivare bör du fundera på ifall dina medarbetare kan arbeta hemifrån. Tjänstresor, fysiska möten och konferenser bör skjutas upp. Ta hand om varandra. Ta ditt ansvar. Det är bara tillsammans vi kan bromsa smittspridningen.